Ja, det här innebär ju då att det är ni två som har fått minst antal röster av tittarna den här kvällen. Och Elin, det här är väl första gången för din del? Ja. Hur känns det? Nej, det är klart det är tråkigt, men så kan det vara. Mm. Matilda, vad känner du idag? Nej, det är aldrig kul att behöva stå här, men det är bara att gilla läget. Mm. Är du förvånad? Nej, men jag har haft jättekul och slutar resan här så fortsätter den ändå sen. Mm. Så. Vi får se. För nu är det dags att ta reda på vem som måste lämna oss den här kvällen. Och den som får avsluta sin idolresa den här aftonen är... Matilda. Tyvärr tar det slut för dig här. Och det betyder då att Elin tar sig vidare. Är klar för nästa vecka och topp 5 i Idol. Hörru. Hur känns det? Inget speciellt. Det var bara, jag är jättenöjd med min resa. Jag har haft så jävla kul. Och jag kommer sakna dem där borta. Kommer jag göra. Det fattar mig. Vi kommer sakna de här tre. Ja, nej, jag skojar. Jag kommer sakna er också jättemycket. Ja. Det har varit kul. Du, det har varit en häftig resa här, eller hur? Ska vi titta på hur den sett ut? Absolut. Gör det. Känna. Take me the way I am. Vi säger ja. Men vi tror att du kommer bli en av de bästa höst. Därför kommer jag gå vidare. Va? Du klarar det här galant. Du växer så du donar om det. Du är idol för mig. Lyft härifrån er. För du har ännu mer att ge än vad du visar ikväll. Och det här gjorde du exemplariskt. Grattis. Det är otroligt härligt att se, och vet du vad? Jag kommer sakna en grej med dig väldigt, väldigt mycket, Matilda. Ja. Och det är den här busigheten. Ja. Som man inte ska förminska, för jag tycker den är en härlig sida av sig. Behåll den. Ja, den försvinner aldrig. Du, tack för det här. Och framförallt, hörni, nu tackar vi Matilda med en stående ovation, tycker jag. Bra jobbat. Kärlek.